Jag har korv i fickan. Han är kastrerad nu. Men det är med han som är sur. Ja, men de brukar... Han passar sig när de tjurar sig mot honom. De är ofta tjuriga. Det är en stor liten hopp i det där. Ja, det är han som är jättesur.